Oj, vilket, vad lätt det var för uppmärksamheten den här gången. Det var inte förra året. Ja, tack så mycket alla för att ni kunde komma. Jag tänker att vi kör igång nu. Det finns fika om ni vill ha. Ni kan smita iväg nu och ta... Eller vi har en paus någonstans i mitten av programmet också. Kan man smita och ta lite fika. Vi har program och ett quiz man kan svara på för att kanske eller kanske inte vinna ett pris. Så kör vi igång, tänker jag. Och först på programmet har vi La Prémédie av Jan Tiersen. Som kommer från en film som heter Amélie på Montmartre. Jag tänkte lite hemma så här, hur kan man göra första stycket mer intressant? Och sen kom jag på att jag var lite trött. Så jag tänkte att vi provar och ser hur det går.